På Gymnastik- och idrottshögskolan finns EPABS, ett excellenscentrum som fokuserar på hur fysisk aktivitet kan främja hälsosamma hjärnfunktioner genom hela livet. Vi samlar forskare, näringsliv och offentlig sektor som vill ta fram och dra nytta av kunskap om hur man stärker kognitiva förmågor och psykisk hälsa, samt hur man förebygger eller rehabiliterar hjärnans sjukdomar. Vi samlar även de som via sin verksamhet vill underlätta levnadsbanor som gynnar hjärnhälsan. För vi tror att när vi producerar kunskapen tillsammans så blir den ofta mer användbar. Det har länge funnits grundläggande kunskap kring att människor som är fysiskt aktiva, liksom människor som äter bra och har ett brett socialt nätverk, också mår bättre och fungerar bättre kognitivt. Vad vi försöker göra det är att öppna den här svarta lådan som kallas fysisk aktivitet och lära oss mer om för vilken ohälsotillstånd är vilken typ av fysisk aktivitet effektivt för en viss grupp människor. Så vi försöker öka detaljeringsgraden i det här ganska allmänna kunskapsfältet att fysisk aktivitet stärker hjärnans och resten av kroppens funktioner. Tidigare forskning har nog inte tagit i hjärnhälsofrågorna sammantaget, utan man har kanske tittat på frågor om stroke separat i samband med hjärt-kärlsjukdom, och man har tittat på sjukskrivning i arbetslivet separat från neuropsykiatrisk problematik i skolan. Det som vi gör här är att vi binder ihop de här frågorna under ett livscykelsperspektiv och ser till att kunskap från de olika sektorerna berikar varandra. Genom att försöka hitta den typ av aktivitet som är lämplig vid ett visst tillstånd för en viss person, så gör vi det möjligt att skräddarsy insatser i vissa typer av situationer för unga människor och deras lärande, för människor i arbetslivet och kanske den stressen som man upplever där, och för äldre människor där vi försöker bromsa och försena kognitiva nedsättningar. Hälsofrågor har blivit mer och mer centralt för oss, och då handlar det mycket om att titta på effekten av tidiga insatser, både när det gäller hur det ser ut på arbetsplatserna idag, men också hur det ser ut bland de unga. För det kan vi se att psykisk ohälsa längre fram i livet, man oftast visar tecken på det när man har varit liten. Så att det har varit otroligt viktigt och är otroligt viktigt för oss att börja tidigt. För bygger vi starka barn, då behöver vi inte fixa trasiga vuxna. Ja, vi har jättemånga som är intresserade av att samarbeta med oss i det här projektet, och deras roll är väldigt mycket att se till att de forskningsfrågorna som vi ställer kan generera svar som sen blir användbara i deras praktiska situationer. Oavsett om det handlar om att ta fram ett bättre stöd som arbetsgivare, att förändra schemaläggningen på en skola. Och här blir ju samarbetet med GIH otroligt viktigt, att vara precisa i de insatser som vi rekommenderar, både som företag eller som det vi försöker skicka vidare in mot ungdomar och skolor och så vidare. Och då behövs det kunskap och se till att det vi sedan då rekommenderar vidare faktiskt gör skillnad. Närheten till de företag och organisationer som vi har i det här projektet gör att vi förhoppningsvis ganska rättframt kan få nytta av, eller göra nytta av, de fynd som vi gör i våra studier. Kempro Ortopedteknik är med i det här projektet för att möjliggöra träning och aktivitet hos de människor som har en fysisk funktionsnedsättning, och då med hjälp av ortopedteknik, såsom benproteser och ortoser. Och på Neurocampus, där jag arbetar med neurologisk rehabilitering, alltså med personer som har skador i nervsystemet eller i hjärnan, så är ju den här typen av forskning jätteviktig, framförallt eftersom vi försöker implementera såna här typer av resultat i praktiken. Alltså, hur ska vi rikta träning och fysisk aktivitet? För vem ska vi rikta vilken träning? Hur intensivt och i vilken ålder och för vilken diagnos? Det är ju den stora frågan. Vi behöver ju forskningen för att kunna leverera bra och rätt saker. Vi behöver veta vad som händer, vi behöver veta vad som fungerar. Så en förhoppning är ju också att vi ska kunna fortsätta våra olika samarbeten, och vi ska kunna utveckla det tillsammans.
Jag tycker vad som är unikt med det här är ju också att få den här möjligheten att lägga till vår kunskap i forskning som är egentligen inte helt från början fokusera på personer som har funktionshinder eller sitter i rullstol. Och vi lär oss så mycket av det. Nej, men det är ju helt A och O, otroligt värdefullt att få den samverkan som det verkligen är. De är ju med i liksom designen av studien och tar fram forskningsfrågor som är relevanta för dem, som de också har ett behov av ute i sin verksamhet. Så att man vet vad man med fog kan säga är bra för dem eller inte bra. De förhoppningarna som är framåt, det är ju att det är en kunskap som också blir omhändertagen i näringslivet, i skolan och så vidare. Så att det inte bara är en kunskap som säger så här, ja, vi vet hur det ser ut, men vi har inte förmåga att agera på det. För det är ju agerandet som blir det viktiga. Så att det är min förhoppning att vi gemensamt också kan skapa kraft i ett agerande framåt så det blir skillnad.